Hej alla! Jag hoppas att du mår bra idag. Men lyssna nu noga. Den här videon är kanske den viktigaste du ser i år. Och jag överdriver inte. Varje dag förlorar du något utan att märka det. Din hjärna. Inte på ett dramatiskt sätt som en sjukdom, utan långsamt, tyst, bit för bit. När du stirrar på din mobil, upprepar samma saker och undviker allt som känns obekvämt, blir ditt tänkande äldre, svagare och långsammare. Många undrar då, varför glömmer jag så mycket? Varför känner jag mig inte smart längre? Varför känns livet grått och tungt? Svaret är hårt, för att du inte skyddar din hjärna. Om du vill förstå varje nyans när du lyssnar, hittar du översättningar på YouTube. Slå bara på dem i inställningarna. Den här videon är inte för människor som söker små tips. Den är för alla som vill kämpa för sitt sinne. För människor som vill vara klara, kreativa och unga i huvudet också, vid 50 eller 70 år. Om du följer dessa steg tänker du inte bara klarare, utan också talar bättre, minns lättare och känner dig mer levande. Om du ignorerar dem, förlorar du steg för steg minne, fokus och glädje. En enkel övning är: använd ibland din andra hand. Det låter banalt, men det är det inte. Din hjärna växer som ett träd. Varje gång du gör något nytt eller svårt bildar den nya grenar. Om du bara upprepar blir allt stelt. Skriv en gång med fel hand. Borsta tänderna så, eller öppna dörrar. Det känns konstigt, kanske störande. Men just då växer din hjärna. Människor som gör sådana små träningar minns bättre och förblir unga längre. Också viktigt, gör varje dag någonting som är svårt. De flesta vill ha ett bekvämt liv och undviker ansträngning. Men din hjärna förblir ung bara om den kämpar. Bekvämlighet gör den lat. Därför, tvinga dig själv till obekväma saker. Ta en kall dusch, läs en svår sida. Tala på svenska som du fortfarande lär dig. Varje gång du övervinner dig själv känner du att ditt sinne lever. Och håll avstånd från skärmar. Din mobil gör dig inte bara orolig, den gör dig dum. Varje scroll är som socker för ett barn. Kort glädje, men lång skada. Många kan inte längre sitta still i 5 minuter. Utan mobil får de genast panik. Det är ingen vana, det är beroende. Börja smått, 30 minuter varje dag utan skärm, utan musik, utan distraktion. Gå en promenad, skriv eller tänk bara. Så ger du din hjärna luft. Din sömn avgör också styrkan i ditt sinne. Många sover med ljus, ljud eller mobilen bredvid huvudet. Det förstör vilan. Din hjärna behöver mörker och tystnad för att reparera sig. Redan små ljuskällor håller den halvvaken. Gör ditt sovrum så mörkt som möjligt. Inga ljud, ingen mobil bredvid dig. Så vaknar du klar och utvilad, inte trött och gammal. När var du senast ute ensam utan mobil? Bara du, vinden, fåglarna, dina tankar. Om du inte minns är din hjärna fångad. Du är född för att leva med alla sinnen, inte bara genom en skärm. En kort promenad i naturen, utan distraktion, minskar stress, förbättrar minnet och ger nya idéer. Först känns det främmande, men redan efter några dagar känner du lugn och klarhet. En annan nyckel. Läs saker som motsäger dig. De flesta läser bara texter som är sköna, men om du alltid bekräftar vad du redan tänker, förblir du svag. Din hjärna växer när du är förvirrad, när du tvivlar. Läs en bok från en annan kultur, en biografi som överraskar dig.
eller en åsikt som provocerar dig, så lär du dig att tänka djupare. Också viktigt, försök att minnas innan du tittar. Idag tar vi direkt mobilen när vi glömmer något. Men varje titt gör din hjärna bekvämare. Den lär sig, jag behöver inte minnas. Bättre är att stanna ett ögonblick. Stäng ögonen, sök svaret i ditt huvud. Det är jobbigt, ja. Men just det tränar ditt minne. Tillväxt sker också där du misslyckas. Lär dig något där du är dålig. Ditt ego kämpar emot, men din hjärna älskar det. Piano, dans, måla, ett nytt språk, det spelar ingen roll om du är bra. Viktigt är att du försöker och håller ut. Misstag gör din hjärna starkare än framgångar. Och tala djupare med människor. Inte bara, hur mår du? Allt bra. Sådana ord glömmer din hjärna genast. Men om någon talar ärligt om rädslor, önskningar eller förluster, lyssnar du, känner du och minns du. Din hjärna vaknar till liv när samtal har mening. Ställ frågor som öppnar djup. Vad har ändrat dig i år? Vad fruktar du? Det ger närhet och håller ditt sinne ungt. Din dagliga rutin kan döda din hjärna. Varje dag samma uppvaknande, samma väg, samma ord, samma serie. Ditt sinne sover med öppna ögon. Upprepning utan förändring gör det stelt och trött. Bryt cirkeln, ät på en annan plats, ta en ny väg, läs en annan bok. Redan små ändringar väcker din hjärna. Överraskningar betyder tillväxt. Dela vad du lär dig. Många tror de förstår bara för att de läser, men du förstår verkligen först när du förklarar. Berätta för en vän vad du har lärt dig. Skriv ner det eller säg det högt framför spegeln. Din hjärna ordnar kunskapen och lagrar den bättre. Den som bara konsumerar glömmer snabbt. Den som lär ut minns. Också spela är träning. Men inte de som bedövar dig. Färgglada klickspel ger snabb belöning men stjäl djup. Välj schack, sudoku, korsord. De gör ont, gör dig rastlös. Men just då arbetar din hjärna. Ansträngning är tillväxt, inte färgglada ljud. Din mat påverkar också ditt tänkande. En alltid full mage gör dig trött. Försök ibland göra pauser mellan måltider. Timmar utan mat gör ditt sinne klarare. Du känner hunger, sedan tomhet, sedan skärpa i huvudet. Din hjärna minns sitt jaktläge. Och skriv ner dina tankar, inte på datorn utan för hand. När du skriver måste du vara långsam, forma ord, ordna idéer. Det tvingar din hjärna att gräva djupare. Ofta kommer nya tankar, skrivande är tänkande i rörelse. Ibland behöver din hjärna en chock. Kallt vatten är brutalt men effektivt. När du på morgonen går i iskallt vatten reagerar kroppen direkt. Din andning rusar, musklerna spänns, hjärtat slår snabbare. Allt i dig skriker, ut här. Men just då händer något viktigt. Din hjärna vaknar som om någon tryckt på en knapp. Den tror att det är fara. Och när ditt sinne känner fara startar det alla system. Dina sinnen blir skarpa, ditt fokus klart, ditt medvetande starkt. Inget kaffe, inget socker, ingen app når detta. Kyla tvingar dig att kontrollera panik. Du stannar i vattnet fast varje fiber vill fly. Och just där tränar du din hjärna. Du säger, vi springer inte, vi står kvar. Efter några sekunder känner du din andning lugna sig. Ditt huvud blir stilla, ditt hjärta lugnare. Och plötsligt känner du kraft. Inte för att vattnet blev varmt,
utan för att du blev starkare. Denna seger stannar i ditt huvud. Den som gör detta ofta lär sig att hantera stress också i vardagen. När problem kommer, minns din hjärna, vi har klarat värre. Ett andra verktyg är medvetet utantillinlärning. Idag sparar vi allt i mobilen. Telefonnummer, adresser, även enkla meningar. Därför blir ditt minne lat och svagt. Din hjärna tänker, varför minnas? Jag kan alltid titta. Men det förstör din minneskraft. Om du aldrig kräver att din hjärna minns, slutar den försöka. Lösningen låter gammaldags, men är stark. Lär dig regelbundet något ord för ord. En dikt, en vers, ett citat, en del av en sång. Upprepa det högt, skriv ner det, testa dig själv utan hjälp. I början är det jobbigt, du glömmer rader, snubblar på ord. Men just den kampen är träning. Din hjärna bygger nya kopplingar, som muskler växer i sport. Efter några veckor märker du skillnad. Saker kommer lättare, namn stannar, tankar är klarare. Föreställ dig ditt minne som en hylla. Många hyllor är idag tomma för att människor outsourcar allt. Med varje text du lär dig utantill ställer du en bok på hyllan. Först några, sedan dussintals, sedan hela rader. Du kan alltid nå dem, utan apparat, utan internet. Dessa ord är dina, de lever i dig. Det ger trygghet och styrka som ingen mobil kan ge. Alla dessa övningar känns obekväma. De verkar främmande, ibland smärtsamma. Men just därför fungerar de. Din hjärna söker alltid den enkla vägen. Den vill spara energi, även om det gör dig svag. Om du alltid ger efter, krymper dess kraft. Den blir lat, gammal och trög. Motstånd är maten som håller den ung. Tillväxt sker aldrig i komfort, alltid bara utanför. Nu känner du många vägar för att hålla din hjärna ung. Några verkar små, nästan löjliga. Använda den andra handen. 5 minuter utan mobil. Lära dig en dikt utantill. Men i sanning är det inga små saker. Det är vapen. Varje tvingar din hjärna att växa. Och tillväxt är det enda skyddet mot det tysta döendet i huvudet. Om du ignorerar allt detta känner du följderna tidigare än du tror. Du blir mer glömsk, mindre fokuserad, tröttare. Samtal känns tomma, dagar flyter ihop, veckor går, år rusar förbi. Du vaknar och frågar, var tog mitt liv vägen? Och din hjärna, som en gång var skarp, är stilla och svag. Men du kan nu göra det motsatta. Du kan idag börja bygga ditt tänkande igen. Börja smått, men börja. En kall dusch, en promenad utan mobil, en kort dikt utantill. Minns utan att genast titta. Förklara för någon vad du har lärt dig. Varje liten handling säger, min hjärna lever ännu. Förstå, ditt huvud är ingen vän som alltid stöttar dig. Det är lat. Det vill spara energi, även om det gör dig svag. Om du inte utmanar det, förråder det dig. Det får dig att glömma, tar din klarhet, stjäl din livskraft. Men om du kämpar, om du utmanar det, blir det din största bundsförvant. En ung, stark hjärna ger dig energi, kreativitet, livsglädje. Den gör dig vaken i samtal, levande i stunder, säker i beslut. Ingen annan gör detta för dig. Ingen lärare, ingen läkare, ingen vän. Din hjärna tillhör bara dig. Bara du kan skydda den. Bara du kan träna den. De flesta kommer att fortsätta scrolla när denna video slutar. De söker distraktion, inte förändring.
Men du vet nu vad som står på spel. Du kan välja att vara annorlunda. Ta minst en metod och gör den idag. Inte imorgon, inte någon gång. Idag. Och imorgon en till. Så växer du steg för steg. Inte för klick, inte för underhållning, utan för ditt eget överlevande i huvudet. Om du vill att ditt liv ska bli mer intensivt, klarare och levande, kämpa då för din hjärna. Var inte åskådare, utan handla. För allt du drömmer om börjar här, i ditt huvud. Och om ditt huvud förblir ungt, förblir hela ditt liv ungt.